Ska vi gå över till FC Stockholm? Det är ändå, jag är ju väldigt nyfiken, för att jag vet Stefan Elfer, han berättade att det var nästan som kärlek vid första ögonkastet när han träffade dig. Var det ömsesidigt liksom? Berätta om första kontakten där med. Alltså första kontakten är via min barndomskamrat Magnus Dornérhielm som i sin tur känner Simon Brännström som tillsammans med Stefan Elfer är de två som grundade FC Stockholm. När han, Magnus, ringde till mig och frågade om jag skulle kunna vara intresserad, du vet den klubben som Johan Mjällby har tränat. För jag är barndomskamrat med Johan också. Och vi är då ett barndomskamratsgäng. Eller då visste jag ju inte sådär allt för mycket. Utan bara konstaterade liksom att det kanske är en skänk ifrån ovan. Som det var där jag var där och då. Med tanke på det här som jag varit inne på, karriär och flytt och gud vet allt och barn. Men samtidigt då få det här med tävling, en klubb som vill framåt, en klubb med lite resurser, en klubb som verkligen vill någonting, som där det är krav på att man ska vinna. Man ges också de förutsättningarna och så vidare. Så kände jag så här att ja, men det kanske är precis. Fan. Ja, men säg till dem att jag träffas gärna. Och då satte vi oss vid en lunch, vi tre, och det var nog, jag kan hålla med om att det var som att träffa en ny kvinna. Säkert. För den som är ute efter det. Ja, men exakt. Ja, men jag förstår känslan. Och också där man liksom kanske då. Det är inte den här. Eller man känner krafter, man känner potential, man känner personligheter, man känner det positiva, man känner hur mycket energi man själv får utav. Nu kommer Ken, våra materialare. Tack. Tack. Man känner att det är precis rätt för mig. Och de då känner detsamma. Jag har ju liksom inte känt att, det kan ju också vara så att, du vet, om man är ute och dejtar, nej du vet, eller det där lät som att jag har inte dejtat på 30 år, så att det är inte det. Men Dejta klubbar. om man skulle ha rutinerad dejtare så tror jag säkert de som är det skulle känna igen sig om man säger att ja, men allting var ju så bra för första dejten, men sen så kom det där som, nah. Men än så länge så har det varit så där att ja, men det är inte konstigt att hon har fina tänder, för hon har kört tandtråd både morgon och kväll och flux liksom. Så det förstärker ens första upplevelse att ja, det är bra grejer. Jag vet Rebas Hassan beskrev Elfer som den bästa sportchefen i Sverige med det han har gjort med FC Stockholm. Håller du med om det, den Han bilden? kommer, jag hoppas att han är kvar i FC Stockholm länge. Det och Simon Brännström då, men Stefan, så länge han är kvar här så får de andra hålla i hatten. Men snart så kommer drakarna att fatta och då är han väck. Men hur fort efter du fick frågan tackade du ja? Var det liksom, kände du redan på kvällen när du gick och la Ja, dig? det var ganska snabbt alltså. Att lunchen, jag är intresserad, kontraktförslag, förhandling, boom. Så att det var ju liksom inte att det var att man själv har varit, eller man har ju varit igenom så många rekryteringsprocesser, både själv och med spelare, att det är liksom att man sitter och väntar till Deadline. lite längre fram i transferfönstret och se om någonting annat dyker upp. Nej, jag kände direkt att det här är,
Det här är helt rätt. Helt rätt från att bara tacka nej kategoriskt till någonting som man känner nej, det går inte. Jag kan inte. Det är jättebra betalt. Det är jättefin klubb. Nej. Ring inte igen. Inga fina Ring. tänder. Det är fan en karriär kan också vara, kan kännas hotande. Alltså. En bra karriär kan till slut kännas nästan så nej, nej. Ring inte. För att... Det gör ont att tacka nej också förstås. Ja, och var går gränsen liksom? Vill du nämna några, är det konfidentiellt vilka klubbar det rör sig om, eller kan du nämna något? Ja, det är ju inte, det är inte snyggt. Nej, jag förstår. Man stillar en nyfikenhet, men det är också att... nej, det är fel mot klubbarna. Ja, men jag håller helt med. Det var det jag tyckte var lite illa i den här förbundskaptensjakten, att det är så mycket som liksom läcker ut hela tiden, att det inte kan hållas internt mer. Ja, så är det. Men tillbaka till FC Stockholm här då. Ni kommer spela på Kanalplan i år, eller? Matcherna, vi tränar på Stadshagen under det att Kristineberg står under som en byggarbetsplats. Och det är väl slutet utav 2024 som det förhoppningsvis är klart. Då. Så att inför 2025 så är vi där och spelar. Kanske kan börja träna lite smått på en nylagd konstgräsplan där. De håller på att renovera läktarna också. Det kommer bli jättefint. Hur mycket kommer den Och ta in? ytterligare först. Förlåt. Hur mycket kommer den ta in, arenan? Inte två och ett halvt, någonting sånt där säkert. Men det kommer ytterligare förstärka FC Stockholm som det man vill identifiera sig med, att andra ser vad man står för också. Och man pratar ju om här superettan då, när den nya arenan står klart. Är det ett krav eller en målbild du har liksom på dig att ta upp laget i år, eller är det... Ja, det är väl, det är nog, vad säger man, ganska täta skott eller vad det ena eller mer, vilken utav det ena som är mer korrekt än det andra vet jag inte, men det är väl där någonstans sanningen ligger. Gillar du att ha den där pressen liksom, eller Ja, krav? men det blir ju så, det är så att utan den så blir det inte, och det blir ännu viktigare om det inte är så att det är supportrarna som sätter pressen på. Att sköter man inte sig så kommer det ner förhoppningsvis några med... När jag hade kontakten så, de är ju kompisar till mig numera, så hade de tatuerade armar. Nu är de ju tatuerade överallt i ansiktet också, säkert de som kommer ner. Någon måste ju skjuta det där så det ser läskigt ut ju. Att det Exakt. bara blir värre och värre. Men FC Stockholms fans, de är ju vana med att vinna också. De har ju vunnit några Men serier. det kommer, det växer på, det tror jag. Ja. Återigen, alltså. Jag tror, kan Häcken till, tänkte jag säga. Vi har ju dessutom ett jävla slagkraftigt namn. Ja, det känns lite som FC Köpenhamn liksom. Faktiskt. Och med den här rika sponsorn också, Fredrik Wester. Hur är han som människa? Är han... Ja, spännande. Du, jag vet inte om du har lyssnat på den här podden Nej. med Olof Lund. Alltså det du hör där är nog mycket. Det är liksom, han är vass i huvudet, han har en klar åsikt, han har pengar och han strösslar inte med dem, utan det ska först visas att man är värdig dem. Då kan han nog tänka sig. Så att det är inte så att det är FC Stockholms, där man är nu, är ju inte på grund av honom. Nej. Nej, men det är ändå skönt att ha en sån i ryggen, förstår jag. Ja. Assisterande tränare Adam Larsson också, hur funkar det att jobba med honom? Är Mm, det... bra där. Ja, det är Hasse Larssons grabb, sportchef i Mjällby. Nej, och jäkligt, det är också en kille som jag tror väntar 2, 3 år så är han superetta allsvenska, skulle jag tro. Jätteglad över att jag hamnar
i en klubb på en nivå då där det här på något sätt sannolikt kommer att fortsätta. Att jag jobbar med killar som det har varit hittills, inga tjejer hittills, som sen växer ut och blir jäkligt duktiga tränare på högsta nivån. Och jag tror att Adam kommer göra det också. Ja. Det här då med att du har tränat anrika lag innan med AIK, Norrköping, Malmö, Brann. Hur märks det att FC Stockholm är liksom en klubb som är 14 eller 15 år gammal? Positivt och negativt kanske kring att det är en så pass ny klubb. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt vad man ska liksom säga i det sammanhanget. Jag skulle nog, det första jag tänker på när du säger så är att om 20 år så tror jag att det som vissa som spelade i klubbar för 50 år sedan idag kan titulera sig att fan, jag spelar i City liksom. Eller jag spelar i vad man nu ska använda för metaforord utan att nämna klubb liksom. Men där och då så var det, då spelade de i division 1. Men idag är bäst i landet eller i då. Och där tror jag nog att FC kommer att vara om 15-20 år. Jag hoppas att de orkar att driva det på tills dess att det driver sig själv, här Stefan och Simon. Och att det bär sig självt utan att de lägger in både tid, sin passion och också kanske belånar eget hus för att kunna åka på träningsläger och så där. Så, det är väl mer den känslan jag får än att jag går tillbaka och tänker på vad den korta tid som klubben har existerat, hur jag kan uppleva det. Nej, men Du, precis. jag får ingen bra, jag får inte igång mina. Tanken, nej, jag tänkte om det var liksom det här med att det sitter i väggarna med vissa grejer eller med hur allt det har varit. Nej, ja, det är väl det då kanske, att det inte har satt sig i väggarna riktigt än. Det måste ju vara häftigt att få göra den. Ja, jag sätter gärna saker och ting i vägarna, så Ja, att men det exakt. passar ju bra. Vem i FC Stockholm ska man hålla lite extra koll på den här säsongen då? Om man tänker spelare, är det något som har stuckit? Cameron Street tror jag mycket på. Jag tror att Han har öst in Luka mål. Dobrijevic, va? Förlåt, men han har väl gjort mycket mål här på försäsongen, säger jag. Ja, jo. Bara för han var skadefri så kommer han bli sylvass, så det Vem sa du är så. mer? Förlåt, jag avbröt dig. Luka Dobrijevic tror jag kommer att bli jäkligt bra. Vi har ganska många unga spelare. Maj Lundgren som börjar ändå bli 22, 22 någonting. Sebastian Wendin i och för sig, ett lån från BP. Intressant. Sebastian Lujola Nydén är också en potentiellt duktig spelare som kommer växa ut. Sen har vi ju David Slotnick som har varit med på den här nivån och lite högre ganska länge och jäkla fin spelare. Det är Wille Jahn, en gammal AIK-spelare som jag haft själv som jag hoppas ska blomma ut lite till. Det är många, många som är duktiga alltså. Det är värt att komma och titta på tror Värt att jag. betala entrépengen. Ja, jag tror det. Det ska bli kul. Och David Fällman från Hammarby, Ja, just det. det Just det. är Ja, klass. nej, det är otroligt. Vilken karaktär alltså. Och Han den här bor ju i Jakob. Strängnäs nu. Det är Marie Fredkille. Det är inte så att han har tuggat sig fram, du vet, och så, utan det där är en kille som har gnuggat puck, tänkte jag säga, länge. Otroligt ödmjuk och har bibehållit det trots att han har fått en fin och framgångsrik karriär. Vad behöver ni utveckla om ni ska vinna i år? Vad jobbar du mest med just nu, liksom? Är det försvars? Alltså, Rebas Hassan som du nämnde tidigare har ju satt en otroligt bra grund som jag jobbar vidare på egentligen. Och sen så när han valde att kliva av och ersattes där sista matcherna utav Adam så följde Adam det. Så att grunden är ju den största styrkan med i spelsättet.
Kan vi vrida till vad vi gör i sista tredjedel och egen sista tredjedel en aning kanske? Så det är väl där jag ser att jag kan göra någonting. I övrigt så är det ju mycket som är sjukt bra redan och genomarbetat, så att det kan nästan bara bli sämre om inte jag sköter mig. Ja, men det låter bra. Vilka lag tror du ger upp om seriesegern då? Det är ju några anrika lag i serien här också. Men... Svårt att säga. Det är ingen nämnd, ingen glömd. Ja, precis. Det är svårt att säga redan nu också kanske. Är ni nöjda med nyförvärv eller kommer det komma in fler? Jag ser att ni har ju gjort fyra, fem stycken va? Jo då, men det kanske kommer några till, det tror jag. Stefan jobbar ganska intensivt på att värdera och se, liksom, och använder tiden nu till att också jag fattar kloka beslut som inte bygger på att man hastverkade. Och det har man, tycker jag, ett jävla fint utrymme till. För att säga att 95% har varit på plats och bygger egentligen på det som var från förra året. Det är inte så att vi har 20 på träning och vi har 12 kontrakterade och 4 juniorer och 5 provspelare. Och vi har en jättebra träningstrupp som bygger på en illusion, liksom. Så är det verkligen inte, Ja, men utan grunden är satt. Hur ser samarbetet ut med Djurgården? För visst har ni någon slags... det är egentligen ett upparbetat bra, alltså de har haft att göra med varandra över en period här och det exakt hur det ser ut och hur mycket om det. Jag tror inte att det är någonting som liksom är nedpräntat så annat än att funka bra klubbledning emellan, liksom, med Bosse och med Stefan framför allt och även Peter Kisvalodi och Simon Brännström. Just det. Och Manuel Lindberg där som har kommit in. Ni kan inte dra in några AIK-trådar tänker jag som AIK-fan. Alltså jag tror nog inte att hans AIK-trådar är Nej, så det kanske inte. starka faktiskt, så ur det perspektivet. Däremot så har vi träffat AIK, absolut, för att prata möjligheter och så. Så absolut. Har det kommit fram någonting där då? Eller är det bara på grundnivå liksom? Ni är bara... Nja, ingenting konkret på det sätt att ändå Filip Rolke till exempel är ju på lån till oss. Inget sånt, men du vet. Det börjar alltid någonstans så att vi får se vad som blir av det. Jag tror det viktigaste för FC Stockholm det är att man inte sitter och är i knät på någon, utan det finns ju stora ambitioner och sen så passar det FC Stockholm så går man in i någon form av samarbete på något sätt, om det är spelare eller träning eller så. Ja, för ambitionen är allsvenskan. Ja. Vad säger du om fem år? Kan ni vara Nej, med? men jag tror det är, återigen, man ska ha klart för sig att Stefan Elfer är vass och Simon, de är vassa. Mycket bygger på dem, helt klart. Men är de kvar över tid så är det bara en fråga om jag får uppleva det eller någon annan tränare. För det kommer att ske förr eller senare. Och kan det är klart att det kan bli, för det är ju, vi har ju tre stora lag just nu i Stockholm och sen har ju BP också förstås. Finns det plats för fem liksom? Ja, det får man väl göra plats, tror jag, med den attityden som finns här. Vad är det som säger att inte FC Stockholm över tid kan gå förbi Brommapojkarna, liksom, i sammanhanget? Det tror jag är en ganska oblyg och inte alltför kontroversiell, liksom, attityd och ett driv. Däremot att ta sig förbi Hammarby, Djurgården och AIK är lite att ta lite vatten över huvudet. Ja, då får man lägga till några år kanske på den här. Ja, nej, men det är liksom, Ja, men det är en spännande resa. Det måste vara kul att vara med i det här verkligen. steget nu också när mycket är på plats. Jag är väldigt nöjd. Ja. Bosse skickade med en fråga här också den är väl lite filosofisk. Oss grannar emellan har han skrivit. Hur tycker du att du utvecklats sedan tiden i Bele? Filosofi, spelidé, värderingar. Har det ändrats mycket under åren? Ja, men herregud, Det är en stor Bele. fråga. Bele.
Du, alltså jag började som tränare i Ble 92 eller något sånt där. Ja. Har det skett någon utveckling sen dess? Jo, nej, jag har stått still alltså. Det har inte hänt så mycket. Jo, nej, men herregud alltså. Men vi har ju gått igenom Det som, det som, till och med passionen har utvecklats och jag brann som en valborgsbål redan då. Du känner att det är Nej, men fortfarande jag det kör, brinner? det finns ju allt. Det finns allt. Så. Men vad där i början, det är ju så.